Tåg 639 mot Katrineholm, Hallsberg, Karlstad med avgångstid 15.11, står på spår 18. SJ Intercitytåg 639 mot Katrineholm, Hallsberg, Karlstad med avgångstid 15.11, står på spår 18. Regionaltåg avgår 15.10. Buss mot Bålsta, Enköping, Västerås som ersätter SJ regionaltåg avgår 15.10. Buss avgår från Cityterminalen. Senare.
Det är ju bara går vi andra, det är ju åt andra sidan. Det är ju andra sidan. Jag hittar inte det. Thank you.